Det här är en liten snabb video på det här bevakningssystemet som vi själva använder överallt i våra byggnader. Och då följer med en mus också, förutom kameror och kameror och allting. Så man kan klicka här och då få en förstoring på någonting. Och så kan man dubbelklicka och gå tillbaks. Det är väldigt bra upplösning på kamerorna. Så man ser väldigt bra på displayen vad som försiggår. Så det är ett jäkligt bra system. För det är med alla kablar, lätt att koppla.